Ser du kajen? En gång låg här mängder med lastskuter för lastning och lossning. När Linköping äntligen kunde börja med utlandshandel 1874 blev det bättre fart på stadens ekonomi. Innan hade det varit en föga expansiv handel och nästan bara produktion för lokalt bruk, inget för export. Kravet för att bli en så kallad stapelstad med rätt att handla på utlandet var att det fanns ett tullhus och ett sjömanshus där man registrerades vid på och avmönstring. Den nyanlagda Kinda kanal var en viktig kommunikationsled från södra Östergötland. Nu kunde man transportera trä från skogarna i Kinda för vidare export ut i världen. Nu passerade just den ståtliga stångskvarn som uppfördes 1803 vid ett vattenfall som tidigare fanns här. Fallet flyttades nedströms till Nykvarns sluss när Kinda kanal blev klart. Byggnaden blev då tillfälligt tullhus och sjömanshus innan det nya tullhuset var färdigt. Stångs kvarn användes som magasin för chokladvaror från Cloetta som skulle exporteras, vilket gav bra tullinkomster till staden. Idag är det restaurang i bottenvåningen och kontor i resten av huset. Om du går in på grusvägen till vänster så ser du det nya tullhuset av tegel. Du passerar lättast på höger sida om huset. Det nybyggda tullhuset ritades av stadsarkitekt Hans Elving och stod klart 1876. Det ligger lite inklämt mellan järnvägen och hamnen men placeringen var bra för alla kommunikationer. Nu hade Linköping ett vackert tullhus av senaste snitt med plats för Kinda kanalbolaget, tullexpedition sjömanshus och magasin samt bostäder till tulltjänstemännen. Linköpings betydelse som handelsstad ökade nu. Exempelvis guldsmeden Sam Pettersson, som var skicklig i sitt yrke och samtidigt en duktig entreprenör hade en omfattande produktion av silverbestick som såldes i hela landet. Han vann en guldmedalj på världsutställningen i Paris 1878 och en silvermedalj på Stockholmsutställningen 1897. En ny bransch var färdigsydda kläder, konfektion som gav upphov till flera kända affärer i stan. Kappmagasinet, som John O. Nilsson drev i bottenvåningen på Östgötabanken. Hans svåger Axel Carlsson hade en affär som förde både specerier och kläder. Den kom senare att specialisera sig på kläder av god kvalitet och kom att kallas Linköpings NK. När varuhusen gjorde sitt intåg i Linköping med Tempo 1935 blev dessa specialaffärer sakta utkonkurrerade. Varuhuset Epa öppnade 1955 och Domus 1966. I dag finns bara Åhléns varuhus, som ligger där Epa en gång låg. Nu går vi vidare till järnvägsstationen. Järnvägens ankomst var kanske den mest betydelsefulla händelsen i stadens historia under 1800-talet. Du ska följa vägen längs med järnvägsspåren fram till nedgången under spåren. Gå trapporna ner, tunneln under spåren och sen upp framför järnvägsstationen. Om man har svårt för trappor så finns det en hiss på närmaste perrong. Då måste man gå över spåren lite längre bort och ut till perrongen.